Tillbaka till det om en liten stund. Natalia Pasisnyk, vad säger du om det här som Elin säger senast här om det ryska hotet? Apropå ryska hotet så det är nog någon nyhet för Ukraina utan det levde man väldigt länge. Men apropå livet för vanliga ukrainare så skulle jag nog säga precis som Elin säger att jag pratade senast igår med mina föräldrar. Egentligen livet går som det är om man tänker att folk går till jobbet och att de får sin lön och köper grejer. Och, jag menar det är precis som vanligt. Från den positiva sidan till och med kunde man säga att det är så enormt engagemang i det civila samhället, där massor med medborgarinitiativ, det är folk som verkligen försöker förändra och bygga sitt land. Men sen känslomässigt, mentalt, emotionellt, det är ju utmattande all den här 4 månaders berg- och dalbana. Man måste komma ihåg att det är ju mest dels folk, alltså största delen av folket, jag vet inte exakt 100%, men det känns att det är typ nästan alla, stod på Majdan och kämpade i 3 månader i minus 20 grader mot den här regeringen. Det var ju bara det som var sån. Sen var det en kort period av sån här eufori att man hade en seger. Och sen den här i princip krig med Ryssland som man inte vet exakt hur den utvecklas. Men framförallt tror jag att det är nog den största det är besvikelse och hopplöshet att man är lämnat helt och hållet med sina problem med aggressor själv. Känner ukrainarna att de är lämnade? Absolut, för att jag menar både Europas och USAs reaktion är ju visar att man inte tänker göra någonting så mycket utan att man ska klara sig så gott man kan. Vad tycker du att Ukraina kan förvänta sig för hjälp från omvärlden då? No, man förväntade sig mycket självklart. Alltså folket, nu pratar vi så här att Ukraina har haft en prorysk korrumperad regering som körde landet i botten. Därför allt det här började. Så egentligen det finns ingen militär, det finns ingen budget, det finns ingenting. Så folket självklart trodde att genom att de stod på gatan i 3 månaders tid för att närma sig västerländska värderingar, frihet, demokrati och allt annat så stödet självklart skulle vara inte bara med ord utan också med handling. Och nu pratar jag igen, jag pratar inte att man ska skicka militära styrkor, det är ingen som vill ha krig, åtminstone alla ukrainare vill ha krig. Så vad är det för slags hjälp då, om det inte är militära styrkor? Och det enda som Ryssland egentligen förstår det är den här hemska gasen, det är ju det, men Europa absolut inte vill lida lite grann tillsammans med det ukrainska folket, men egentligen man måste förhålla sig också till att spelregler förändras i världen och det är det som Ukraina måste också förhålla sig att ingen avtal är värt någonting, att det följs inte bara av aggressor utan det följs inte heller av länder som kallar sig demokratiska och som egentligen skrev på att de skulle garantera ukrainsk suveränitet. Den efterföljs inte heller. Så egentligen det här är en situation som jag tror att alla egentligen på något sätt har svårt att förhålla sig till. Men Natalia, hur skulle Europa och EU, hur skulle man hjälpa Ukraina när det gäller gasfrågan då? Jag har självklart som alla ukrainare känslomässigt och drastiskt, men jag bor också i Europa så jag tycker att om alla gemensamt samlas och visar att man inte accepterar den beteende genom att självklart det svider, genom att lida lite grann. För att till och med i den här tredje steg av sanktioner som EU pratar om, det ingår inte den här gasen utan det är ju... Du vill ha sanktioner vad det gäller den ryska gasen? Helt det är det enda vapen man har. Men sanktioner har ju ofta visat sig genom historien att det inte har gett någon direkt önskvärd effekt. Egentligen det enda fallet som man brukar kalla som verkligen har lyckats var i Sydafrika. Är inte diplomati en bättre väg? Visst, men diplomati med Ryssland har ju visat sig att den fungerar inte utan de kör ju sin mantra hela tiden att det här är statskupp och allt. Och hur kan man överhuvudtaget, de bryter internationellt på sånt aggressivt och arrogant sätt. Vad har du för förväntningar då på det här fyrpartsmötet i Genève imorgon? Uppriktigt sagt så jag tror inte någon har några förväntningar för att jag tror inte att Ryssland redan ju hotat Europa, de stänger av den här gasen. Det är ju deras vapen så jag tror att Europa som största leverantör av rysk gas kunde använda den här vapen mot Ryssland för att det är väldigt stort vapen. Så jag tror inte det är samma sanktioner som mot alla andra länder vi pratar om. Utan det här är en sanktioner mot ett land som är helt beroende av den här gasexport. Tack Natalia. Vi ska bara avsluta med Elin i Donetsk.